Flyget är och kommer vara viktigt för att vårt globala samhälle ska fungera, men tyvärr så påverkar vår miljö, vårt klimat. Av världens koldioxidutsläpp så står flyget idag för cirka 2%. Svenska flygplatser är bland de allra bästa i världen, men vi måste bli ännu bättre. Därför startar Swedavia wikiairport.org. Här kan alla dela med sig av sina tankar och idéer. Din hjälp behövs.